Folk undrar om du har fått din mens. Ska du ta på dig kläder? Ska du, eller ska du på de här kläderna? Ja, det är skitbra. Kan vi nå 3000 likes på den här videon så tar vi och kör Elis morgon till henne. Ja, ja. Frukost 2021! Bella, dags att vakna. Nej, pappa, sluta. Jag har sommarlov. Alltså, har vi glömt det eller? Nej, skolan börjar faktiskt idag. Alltså sluta pappa, gå ut, sluta, det räcker. Du ska vara i skolan om en timme. Alltså fan vad du ljuger. God morgon får vi säga. Det är ju rätt tidigt på morgenen. Och, inte så tidigt, klockan är det, 8. Är det snart 8? Så här är det. Att, vi vill ju nå 2000 likes för att göra Bellas morgonrutiner. Och det sa vi på Back to School-video. Och det nådde vi på nolltid. Så att här har vi Bellas morgonrutiner. Morgonrutiner 2021. Höstterminen. Och vilken klass ska du börja i? Sexan. I sexan? Jag tänkte innan vi startar så ska vi faktiskt dra veckans shoutout! Och Bella, eftersom det är din morgonrutin så får du läsa. Filippa Mellberg. Jag har på morgonen slagit på ringklockan och gillar att ni är bara bäst. Och hos mig när jag får en shoutout, jo, ta släng tumme upp på videon och ta och prenumerera på kanalen. Nu är det ju inte långt, nu har jag sagt detta i 4 år. Nu är det långt kvar, men nu är det verkligen långt kvar. Så smäll till prenumereringsknappen och ringklockan. Hjälp oss till 100 000. Och få en massa kärlek i kommentarsfältet för vi gillar ju kärlek. Och vet du vad? Kan vi nå 3000 likes på den här videon så tar vi och kör Elis morgonrutiner. Ja, ja. De är lite annorlunda kan man säga. Gnälliga. Och inte riktigt ja. Liksom... Nej, Bella, jag är mer visa i så här. Ja. Och Elis bråkar man med mig. Mm. Okej, okay, men nu är det så här. Nu har vi precis vaknat. Eller jag har varit i lämnat Elis, men Bella har precis vaknat. Vad är det första du brukar göra på morgonen, Bella, när du vaknar? Gå upp, okej. Okay. Puff! Oj, du är uppe. Och bädda sängen. Bädda sängen, okej. Okay. Då bäddar vi sängen. Jag. Du bäddar sängen, inte jag. Nej, inte du. Får du några bra tips för hur man bäddar sängen? Nej, bara kör på ditt sätt. Bädda hur du vill. Bädda så som du känner dig. Sen kan man bädda sängen varje dag. För att det är alltid bra att lufta sängen lite grann. Ja. Men typ på vardagar tycker jag att då ska man i alla fall bädda sängen liksom. Nej, för att då kommer man in i den här rutinen liksom att man ska bädda sängen liksom på vardagar. Det tillhör liksom. Snyggt. Jag kan det här. Du kan det här. Snyggt. Och sen får vi inte glömma tisdag. Ja, så. Och ska den här sitta där? Ja, han ska sitta här. Men jag vet att han sitter ute och syrar med honom. Han tycker bort allt det mysiga på honom. Men så drar han njöpen. Så jag. Nu ser det minst ut. Okej. Okay. Och så går jag upp. Sen går du upp sen. La. Och vad gör du uppe sen? Sätter du? Jag vet inte. Du vet inte. Brukar sitta och typ soffa? Alltså inte, jag har inte kanske tid. Kanske ta ett glas vin på morgonen? Jag har inte tid för det på skolan. När jag börjar, alltså så här, innan jag ska till skolan. För att du går ut upp alltid sista minuten? Jag går faktiskt inte upp sista minuten. Gör du inte? Jag går faktiskt upp för tidigt ibland. Före tid. Ska jag dricka ett glas vatten? Ja, det är bra med vatten på morgonen. Mm. Jag ska konstigt att man en filmar. Filmar dig när du... Liksom bara kul det. Och varför dricker man vatten på morgonen? Eller varför ska man dricka vatten på morgonen rätt sagt? Jag glömmer det varje år. Det har ju med att hjärnan och kroppen mår bra att få lite frisk vatten i kroppen. Så vaknar man piggare och du sätter hjärnan lite mer balans med vätskenivån. Och sen äter vi frukost. Ja, frukost 2021! Jag är faktiskt hungrig. Du är hungrig? Ja, men bra. Vill jag ha röstmackor? Ibland äter du röstmackor, ibland så äter du gröt. Ja, gröt. Och sen har vi ju manafrutti, brukar du också äta. De här är manafrutti. Fast det är inte gott längre. Tycker du det är gott längre? Men jag har ätit för mycket sådana. Är det något speciellt att ha på mackan då eller? Jag har ost hemma. Ost. Ska jag ta ost då? Smör då? Mm. Sådär. Mm. Jag tänkte under tiden när vi väntar på att mackorna kommer upp så är det ju en del frågor.
om Bella. Och Bella har ju, vad kan man säga, vi får väldigt mycket frågor om Bella. Och jag tänkte faktiskt, vi skulle faktiskt ställa Bella de här frågorna nu. Och en fråga vi får väldigt, väldigt mycket, Bella, det är ju faktiskt, folk undrar om du har fått din mens. Ja, det har jag. Ja, det har du. En fråga jag brukar ställa där i samband med det är frågan när du fick den. 1 januari 2021. 1 januari 2021. Alltså, det var verkligen 1 januari. Första januari var det. Och sen är det så många som frågar liksom att hur var det första gången liksom? Hur var din upplevelse första gången liksom? Det var hemskt. Vi hade liksom varit vakna skitlänge. Ja, du vet, dagen efter en midsommar, dagen efter nyårsafton liksom. Ja, och nej, men det var ju liksom, det var ju första januari, för att liksom klockan var typ 3:30. Och liksom jag fick panik. Jag vill inte gå till dig, för du är inte tjej. Nej. Så jag gick ner och drack vatten. Men vad du inte vet om efterhand är att jag kan ju rätt mycket om sånt här, så jag hade kunnat hjälpa dig. Men jag förstår ju varför man gör till sin mamma. Så. Och ni ska definitivt inte vara rädda för att prata med pappa om det också. För att det är ju liksom lika vanligt som vi går på toaletten och kissar. Alltså det är lika vanligt som om vi, ja, som allting som vi måste göra. Ja, det är ju skitilla också. Ja, det är ju också för dagen sen, efter sover vi dåligt och så här. Ja, du vet så här, mamma, du vet hur länge hon ska vara på toa. Ja. Så här, efter vi har haft gäster så ska hon alltid vara på toa i 100 år. Okej. Okay. Så jag messade henne, kan du komma, jag tror jag är kvar det. Jag messade henne, kan du komma upp så jag vill säga en sak. Kom hon upp då? Jag var helt övertrött och hon fattade ingenting. Hon bara, vad var det du ville? Sa du själv då? Jag visste du vad som själv hade hänt? Jag sa själv. Jag visste själv. Alltså vad fan ska det annars vara? Du visste, ja, precis, du visste och själv. Och sen dagen innan hade jag sett att det var lite blod. Men ja, jag tänkte inte på att det var mens. Ja, nej, det var när hon kom. Så. Ja. Jag vill ju också med det här säga att vi måste se mens som vilken naturlig grej som helst. För att alla tjejer har det. Tänk ändå typ hälften av oss världens befolkning har mens liksom. Låt oss inte ta det som någonting som är pinsamt eller något så här, utan det är ingenting som är pinsamt, det är någonting som är fullt normalt. Så att, och vi kommer inte prata om detta igen på vår kanal. Så vi vill inte ha några fler frågor kring det. Vi svarar på den här frågan nu och nu sätter vi punkt för den frågan. Den kommer att komma upp igen. Och om ni ser någon kommentar i kommentarsfältet får ni jättegärna svara på de frågorna. Om ni vet. Om ni vet det såklart. Jag tänker nog i andra videor som tar om ni ser att frågan dyker upp. Även på våra sociala medier. För att du brukar ha ju mycket, Isabellas Instagram, jag tar och lägger den här. Hon har ju mycket frågestunder på sin Instagram. Så där kan ni gå in och följa Isabella i så fall. Och det har vi även för familjen Kombe. Så jag lägger familjen Kombe här också. Där brukar Bella svara på väldigt många frågor. Följ med hennes dagliga liv istället. För du gör ju väldigt mycket händelser nu i tiden. Bella har ju, innan var det jag som tog hand om Bellas Instagramkonto. Men nu får faktiskt Isabella hand om sitt Instagramkonto. Nästa på själv, jag har alltid... Ja, men han lägger upp så här om det är en ny video brukar han... Ja, i vissa fall brukar jag dela och så här saker så. Men hallå, vi sa ju ost. Men jag vill inte ha ost. Okej, okay, jaha. Vad är då nästa steg efter du har ätit? Nu ska klockan 8. Snart 8. Då börjar jag med timme. Vad kan jag göra? Vad hinner jag? Ut och se hur Olle mår, kan vi se? Se hur Olle, visst ja. Det här kommer ni få höra mer om sen. Ska vi verkligen berätta detta nu? Ja. Mm. Det var alltså någon som slängde en fisk i vår pool. Det kommer komma, nästa vecka kommer komma ett avsnitt om det, vad som hände. Det här mår inte bra. Vi kommer visa mer om det i nästa veckas avsnitt. Tror det avsnittet kommer komma på onsdag om jag inte har helt fel för mig. Mer om det sen. Och det har jag redan berättat på Instagram vad som hände. Så att på Instagram brukar det vara så att man brukar få nyheter lite tidigare på Instagram. Han blinkar, okej. Okay. Så. Nu kan jag faktiskt ta min mobil. Nu måste jag ha sin mobil när han sitter och vad som annars gör han liksom. Exakt. Ja, vi ska lätta äta i lugn och ro. Wish I could say I was finally over you. But that's not the truth. Everyone always keep falling in love again. The fuck's wrong? Okej, nu har du nästan att upp. Du har knappt med sig. Så vad gör man med Metallica då? Man slänger mackan först. Ja. Jag slänger väl den där då? Ja, precis. Det är ju så till. Snyggt. Alltså. Det är viktigt med applikationer efter sig. Men glaset behåller jag. Syns att du gör pizza ju. Mm. Min morgontid. Ja, vi kan ju se din morgontid. Det är bara såhär, gå upp, lämna Lis, en locko, färdig. Ja, och nu Bella. Okej, okay, men titta nu, ska du ta på dig kläder? Eller ska du ha på dig de här kläderna? Ja, det blir skitbra. Vad har du på dig under? Jag har på mig min pyjamas. Eller inte. Nej. Ja, vad gör man nu? Vi kan ta på oss. Eller jag kan ta på mig. Du gör inte ordning där först liksom, eller? Men jag vill, vet du det, ja, man kan fixa sina hud. Vårdsprodukter. Så heter det. Nu ska jag byta om så nu får det ut. Ska
Ska byta om? Okej, okay. Säg så. Hejdå! Då tar jag på mig kläderna. Ja, okej, okay, ja. Och sen så kan jag fixa mig. Ja, okej. Okay. Ja, du bestämmer själv, det är dina rutiner. Och kan jag platta håret, för jag vill platta mitt hår. Okej, okay. Det är dina rutiner. Mm. Men när behöver vi köra? 20, men jag har ju jobb över också liksom. Jag ska helst vara hemma till 9 igen. Vi kan göra den här transition, så att när du stänger så öppnar du direkt igen. Och så är du ombytt, okej? Okay? Okay. Ta-da! Då kommer folk fråga, det där var inte det du köpte till back to school? Det var det inte. Det var det inte. Och kjolen satt inte så bra på mig. Nej. Och sen den där tröjan så ville inte jag på mig första dagen. Ja, precis. Jag kände, jag kan liksom vara på vintern. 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 Okej, okay. Okay, nu? Jag tänkte att jag måste gå på toa. Okej. <Okay. laughs> Ja, men det är bra man gör det. Och sen kan jag borsta tänderna nu när jag ändå. Ja, du gör det nu direkt. Ja. Hur länge ska man borsta tänderna? 2 minuter. 2 minuter. Maybe it will pass by, someone save me. For I pass out, I'm too lonely to be done on my drink at this place. Yeah. Okej, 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 okej. Jag ska inte filma slow motion. Borsta, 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 borsta. Vad sa du? Du sa det sist också. Gjorde det? Ja. Borsta, borsta. Gjorde det? Det visste jag inte ens. Du har satt upp sån här. Jag var alltså rädd när jag gick in. Alltså, sån här blommor hade vi från början. Då vill mamma se hur det blev om man satt upp sån här. Jag vet inte hur. Vad har du gjort ut? Alltså, inte. Nej, jag tror inte det var bra. Men vi sa så här. Vi testsätter upp dem. Vi låter dem bara sitta kvar. Och så känner vi lite hur det känns. Det känns inte bra. Elva tycker ni. Så det är så kommer in här liksom bra. Alltså, jag är helt grej. Så bra. Svarta fläck. What? Så ska det se ut sådär. Okej, borsta på. Efter att borsta igenom, vad brukar du göra då? Då går jag på toa. Okej, då går jag på toa. Okej, okay, men vi låter för borsta fred och går på toa fred. Kolla klockan, det är viktigt. Sen som man är i tid fortfarande. Men det ser ut att vara rätt bra tid. 2. Var det 2? Idag sitter jag 2. Du slutar 2? Mm. Det var inte det jag sa just så. Nej, vad menar du? Så det är bara att kolla klockan så att man är i tid. Så får jag, är du i tid? Det är bara 2! Nej, men det lät som att han, vilken tid börjar du? Och jag bara 2. Okej. Okay. Nu ska jag sjunga. Alltså, ska du sjunga? Ja. Ha, kan du sjunga något fint? You don't stay. Jag ska tvätta av mitt ansikte, okej? Okay? Ja, okej. Okay. Har du speciellt med dig när du gör det? Ja. Ja, vi köpte det på Richards. Det var väl detta? Det är inte Richards. Nej, det är Richards. Det där är, så du vet, det är smink på en borttagning. Ja, okej. Okay. Men det vet du inte, då visste inte du heller när vi köpte det. Det är bara, det är så här man ska ha. Och sen den här. Ja, så du tvättar av den med vanligt 2 vatten egentligen. Mm. Och sen... Sen tar du serumet. Ska vi filma små motion nu igenom? Nej. Tvätta ansiktet, det är jävligt coolt. Vi kollar på honom. Vi kollar på honom. Vänta lite. Jag vet inte. Det är den jag tog för min rumpa med innan. Nej, det här är faktiskt min handduk. Ja, men det säger jag inte. Jag tog med den om min rumpa ändå. Du behöver inte ha den i din rumpa. Jag har den i min rumpa. Mm. Du sa det. Okej, okay. 2 vatten. Eller var det bara vatten? Det funkar bra. Ja, jag vill inte ha 2. Nej. Den här rinnan är så fort så jag måste... Snyggt. Men alltså det rinner ner direkt. Jag tar den. Så tar du. Nu får jag stå sådär. Det rinner ner. Ja. Direkt. Brukar du smörja det med serum varje dag eller? Ja, det gör jag faktiskt. Mm, det är bra. Du vet vad man kan göra för att göra det lättare. Ska jag lära tips nu? Du kan sätta några droppar på fingrarna. Alltså smörja in. Ja, det har jag gjort flera gånger. Ja. Det har jag gjort innan. Sådär. Då är dina ansiktsrutiner done. Glöm inte stänga den här stängen. Det gjorde jag här en dag. Jag råkade putta den. Detta är verkligen första dagen hon börjar skolan. Ja, det är. Så detta är måndagen, första dagen. Du börjar sexan. Kolla, jag kan till och med bevisa. Ja. Och sen efter skolan, pappa. Ja. Då måste jag gå till fritids och se min iPad där. Jo, men det vet jag. Ja, just det. Du får skicka ja. Till familjen. Bella har ju blivit av med sin skol-iPad. Inte... Ja, det har du ju blivit, för vi har ju vänt upp och ner på hela huset. Någonstans i flytten, men nu misstänker Bella att hon har kanske glömt det på fritids. Skulle du platta håret, eller? Ja, pappa, du ska hjälpa mig, så de kan hjälpa mig. Vilken ska jag ha? Okej. Okay. Ni får kommentera om jag vill ha rätt beslut nu, men jag tänkte till den klänningen så skärs den gröna, så tycker den är finast. Men du borstar mitt hår. Oj. Oj. Livsfarlig. Vad har jag gjort dig?
Brukar du platta ditt hår? Oftast. Du har med inte värmeskydd nu? Nej. Får ni göra? Be mamma, har du värmeskydd? Jag har inte. Okej, okay, men vi får köpa det till. Mm. Det är alltid bra att skydda håret. Du har så fint och tjockt hår så vi vill inte förstöra det. Nej. Så köper vi värmeskydd till dig. Mm. Plattat håret? Ja, inte så mycket. Alltså, men, det bara så lite mycket. Så. Ja. Så få bort det här rufsiga. Liksom. Lite lätt. Ta med byxor också. Ja. Det är ju rätt kallt idag. Alltså man har ändå, alltså det är liksom ändå fortfarande augusti. Man vill ju fortfarande att det ska vara lite varmt ute. Men det är det ju inte, det känns som det är höst snart. Eller så är man så bortskämd att det är så varmt så att man tror att det är höst. Och Bella, sen är det ju många som frågar kring din skola. För vi har ju flyttat till Staffanstorp som de flesta redan vet. Kommer du gå i Staffanstorp? Nej. Nej. Bella ska gå sista året på mellanstadiet nu, sexan. Så att då kommer hon gå det sista året kvar i Lund. På hennes gamla skola. Så att man, det känns så konstigt att byta skola i sista året på mellanstadiet liksom. Men däremot nästa år, nästa termin, 2022. När vi står här om ett år, då har hon bytt skola. Då är det ny skola. Och sjuan som gäller. Och sjuan och högstadiet. Men sen när jag börjar sjuan gå ut nian så kommer jag tillbaka till Lund igen. Ja, för då börjar man gymnasiet. Och gymnasiet går man ju, för det mesta, ja det går man ju i Lund. Om man bor här i Staffanstorp. Jag gick själv gymnasiet i Malmö. Nu ska vi i alla fall gå i alla fall. Och klockan är nu 17:30. Så det tog ungefär dig 45 minuter att göra dina morgonrutiner. Oj. Du får nog på dig en tröja också, en jacka. På mig glajarna. Och så sticker vi till skolan. Snyggt. Sen är det så att kommer vi alltid köra dig till skolan? Nej. Nej. Kommer ta bussen. Kommer ta bussen. Då har du hållit på med halva sommaren att ta bussen till Lund. Jag ska bara... Ja, det är det. Sådär, då kör vi emot Bellas skola. Och det var ju faktiskt allt för Bellas morgonrutiner. Så att skulle ni nu vilja se Elis morgonrutiner. Så vad sa vi? 3000 likes har vi. Så att glöm inte att slänga tummen på videon och prenumerera på kanalen. Glöm inte att kommentera och sprida massor av kärlek i kommentarsfältet. Så ses vi i nästa video. Så hej då!